jag. Hej allihopa! Idag ska vi testa Sia glass. Och det har vi gjort i samarbete med Sia! Idag ska vi då testa glass. Massor av godig glass. Jätteglass, titta, jag är den här. Titta på mig. Det här är inte samma sak. Jo, men alltså, då det var, alltså när jag åt den här på badhuset, då var det rosa. Men okej, nu kör vi. Jag vann ju bestämt sig på sig. Så jag får välja först. Och då tycker jag att vi ska göra den här. Den ser lite så här. Den ser så god ut. Ja. Ska jag inte sätta i en sån. Nej. Den ser god ut. Ja. Vad heter den? Den här, det står inget faktiskt på. Det står så här. Nötchoklad, tänkte vi inte ha dubbelt av någonting. Där har vi en nötchoklad, där har vi en sån. Saffran. Saffran? Kokos. Melon. Hasselnöt. Den har vi redan tagit. Bra, där har ni alla smaker. Får ni upp dem? Ska jag öppna dem? Akta dina tänder. Melon. Och hur betygsätter ni dem då? 1-5. Fem. Mm. Ho, ho, ho! Alltså var den god? Det var stor. Ja, det är klart vi fick. Jag tror det var. Vad var det för smak sa du? Melon? Mm. Vad ger ni för betyg på den då? 50. Och nu ska vi göra, vi ska försöka göra det så snabbt som möjligt. För att ofta så tar det väldigt lång tid. Mm. Men siglas och den... Aj! Nu får du välja, Chloe. Mm. Inte jag ställer fast på. Nej. Det är bara tar. Okej. Då väljer jag... Fort. Den. Öppnar du den? Jag menar den. Ja, den så går du. Men jag måste bara se vad den heter. Den heter Wuchi Wuchi Ma. Jag sa inte vad den heter. Nej. Vad är det här? Saffran. Nu får du se den. Men den här är lite lussigat. Okej, oj, nej. Jag tänkte jag smaka först. Vad är det? Gud, den ser lite ut som den Magnum. Mm. Och så kan den gå till. Jo, den smakar också. Det smakar så som det smakar på barnfika. Åh, skor. Och det här, 5. 60-10. Och nu tar vi en mer. Jag tar resten då. Tack. Jag vill ta den här. Lakritsbåt. Men det står... Hallon och saltlakris. Den här vet jag nog en som kom bilder i familjen. Mamma. Ja, det är också en pappa. Pappa. Alltså ni vet ju var en pappa och Nej. Det var liksom svart rå. Rånet smakar med lakrits. Och så det där, alltså det där rosa smakar gott. Usch, nej, noll. Nej. Men nu väljer jag. Ja. Den är rosa. Ja, just det, det är det. Oh.
Chloe hade visst 40-10. Det är 5. Inte bara för att trycka till, den smakar lite äkta. Äkta vadå? Äkta. Alltså gå äkta gott. Jag hade velat testa den här. Den här var nöt. Nöt någonting. Det här blir jag inte med att äta. Nummer 4. Fyra. Nu får du äta. Kan man välja? Kan du välja? Så det. Kan vi göra den här? Okej, det här är kokos. Och lukta. Vänta, får jag öka? Då kommer jag att förklara dig. Ja, nu kommer jag att förklara. Jävligt vad gott det luktar. Det luktar tvål. Och det är asgod. Mamma! Mamma! Det här smakar tvål. Mamma! Här har vi tvålglassen. Min tur att välja. Tjur, smakar du det? Då är den här. 50-60 den där. Ja, den fick 50-60. Den fick jag tvåor till mig. Och när Chloe säger 50-60 menar hon 5. Nej. Det finns inte någon som heter 50-60. Åh oh, gud, den ser lite såhär pappig ut. Jag tar tugga på den idag. Och nu tog vi den som smakar saffran. Den smakar russekatt. Oj! Smakar inte saffran, det smakar lussekatt. Är du russin? Lussekatt. Okej, nu väljer jag. Den får en 4. Nej. 1. Oh, vad var det här? 2. Nej. 56. Hasselnöt. Nu har jag blått in någon. 2. Vänta. Jag har bara mölat in med den där. Vad smakar? Vänta. Hasselnöt. Det är
priset fick den och den. Där. Vi gör en kvar. Nej. Nej, jag skulle välja nu. Prenumerera. Så missar ni inte. Ha en fin dag.